Alla... Kolla mig inte! Okej, bra. Jävlar, det var en där! Jag trodde det var ni! Ha? Det bara kom någon där, det var någon framför oss alltså. Nej. Jag trodde ni var med mig, så trodde jag det kom någon bakom. Jag trodde att det var ni först. Hey dude, come on, friendly dude. Var det inte en rest idé? Här inne. Are you a human? Måste, no. Victor. Yeah, dude, I've told you I'm friendly. What the fuck is wrong with you, man? Men Victor... You're not even my friend. Jag kommer dö. Du har den här klicken! Fuck. Teaming, det är typ en av de tre sakerna man blir bannad för. Fan, vi stabbar honom alltså. We're gaming, boys. We're gaming. Det är till YouTube. Hej YouTube. Flera. Okej, där. Vad du ser. Oj. Jag bara... Lugnens! Jävlar, vad snabb det tror jag. En död. Det var en till här, tror jag. Ni kan resa mig där framme. Jag tar dig färg, inte. Men de har ökat. Ta high ground här. Q. Pang, pang, pang! Nice, han är död. Ow, what the fuck? Jag packar av. Victor, du måste hila, eller lugn. En sitter i nubbet, två sitter i nubbet. Han kommer gå på mig. Akta den här flaming lizarden nu. Ta lizarden, han är fucked. Han är själv här. Döda Lizzie. Jävlar vilken... Han är låg. Han är ännu mer låg nu. Döda lizarden först. Så ja, grabbar. Han har inga heals. Han... Akta fireball. Han tar second wind. Oh, en är sitter i bed. Vill jag säga att vi är tre range här. Spela på range. Jajamän. Jag flankar. Oh my god. Vi har gått grundskolan grabbar. Vi gick upp över hans grej alltså. Så. Ska vi chase här eller vadå? Nej. Låt oss loota lite snabbt. Det är en till här! På mig! Låt det! Nej! Annars dör du. Rätt så jävla snabbt. Så, de bara ligger rakt framför dig. Åh, oh, huge att hade den där alltså, huge. Åh, den är huge. Ja, så. Den aggro på mig. Kutar vi in här. Då stänger jag. Där är spelare. Åh, nej, du. Ta den. Nej, det kommer berserk det här alltså. Chilla, det finns en till. Gå ner där vi kommer ifrån. Den dörren vi kommer ifrån. Det finns en till där. Vi ska greeda sönder här nu. Du kan ju fan loota som är där som dog det framme. Ja. Det är det vi ska göra. Klicken snabbt! Han är fan ranger också, det är perfekt för klicken. Du säger det. Kolla zonen bara, Victor. Greeda inte för mycket. Oh, klicken is out. Ah, spring. Ah. Spring. Jag satt han i bed. Spring, Victor. Satt han i bed. Stäng den. Akta trap. Går de gear ut eller? Jag vet inte, men jag känner mig ensam rogue i ett... Chaser de, Victor? Ja, det var så mycket skit. Ja, han kan heal upp det så som helst. What? Döda honom, vi kan inte gå tillbaka. Låt oss pusha honom. Oh my god, vi måste inte pusha honom. Då, upp! Jag ska inte ljuga, det kan vara every man for himself här. Det här är jobbigt för honom. Nej, Victor! Victoria! Vilken är safe? Nej, jag... Hur länge till är klicken safe? Det är frågan. Ja. Ett tag till. Okej. Okay. Hello there. Oh, ah! Fuck. Hur funkar det här?
Gromba! Oh jävlar.